I den här uppgiften ska vi göra, eller genomgången ska vi ha uppgiften bestäm talet A så att linjen, då har vi AX minus 5Y plus 3 är lika med 0. Gå genom punkten 2 minus 3. Det vill säga här ser vi att X är lika med 2, Y är lika med minus 3. Och då byter vi ut X:et mot en 2. Och y-et byter vi ut mot en minus 3 och räknar ut vad a-et är. Så a gånger 2 minus 5 gånger minus 3 plus 3. Och då så fortsätter vi. A gånger 2 det är ju 2a. Minus 5 gånger minus 3 det blir ju plus 15. 5 gånger 3 är 15. Plus 3 är lika med 0. 2a plus 18 är lika med 0. Och så tar vi minus 18 på båda sidorna. Vi vill ju lösa ekvationen med hjälp av balansmetoden. Har du glömt den så titta på min hemsida Dalles matte. 2a, vi vill enbart ta 1a så då dividerar vi med en 2a på båda sidorna med. Och då kan vi förkorta bort 2orna på vänster sida så då har jag a är lika med minus 9. Så talet a då ska vara minus 9. För att den där linjen ska gå genom punkten 2 minus 3.